5208, vad säger den? Du kastar två tiosidiga tärningar. Sidorna är märkta med heltalen från 0 till 9. Vilken poängsumma är det störst chans att du får? Så har vi tärning 1 är 10 sidor. Tärning 2 är 10 sidor. Så har vi 10 multiplicerat med 10 är 100 möjliga utfall då. Så har vi 100 möjliga utfall. Men vi kan använda den här med 6 och 6. Och det kollar vi sånt. Om vi tittar här nu då. Vad är mest sannolikt att vi får? Samma. Vilken poängsumma är det störst chans att du får också i den här med 6 och 6? Som jag tittar i diagonalen här. Den här. Det är den som är mest. Alltså diagonal. Så om jag gör det här också, det blir exakt samma. Om jag ska bara skriva till diagonal då. Så har jag. Så. Så har jag 0 och 0. 0 och 1. 0 och 2. 0 och 3. Hoppas att ni hänger med. 0 och 4, 0 och 5, 0 och 6, 0 och 7, 0 och 8, 0 och 9 och 0 och 10. 0 och 9, det är redan. Det är redan ju. 9, 10 stycken är det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så här nu då, det nästa blir 1 och 9. Sen det nästa. Nej, 1 och 8 menade jag. Och det nästa blir 2 av 7. Och det nästa blir 3 av 6. 4 av 5. 4 av 5. Och sen 3. Nej. 5. Och 4. 6 och 2. Nej, 3. Och sen har vi 7 och 2. Och sen har vi 8 och 1. Och sen 9 och 0. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alltså sannolikheten är summan 9 blir 10 av 100 eller 100, en tiondel, 10%. Resten blir det mindre. Om det är summan är 8 till exempel här, har vi 1 och 7. Och så fortsätter vi. Och det blir mindre och mindre och mindre. Och det här är den största sannolikheten. Samma sak som vi har kollat här. Så den diagonalen, den längsta diagonalen, får vi den största summan, eller sannolikheten.